sommarväder. Klassiskt sommarväder var det någon som sa också. Gör dig beredd nu, har anmält dig till mitt Smekfors sommarunplugged. Jag ska snart läsa upp namnet på någon som har chansen att få hem några av Sveriges absolut bästa artister hem till din trädgård. Anmäl dig också på mittsmekfors.se. Snart Peps Persson och här Eva Dahlgren. Ängen i rummet här på Mix Megapol i den perfekta sommarmixen.